Hej! På gränsen till Härjedalen, ungefär en mil söder om Härjedalsgränsen, där hittar vi Fågelsjö Gammelgård, eller Världsarvsgården bortom Åa. Och den gården och dess intressanta historia, den tänkte jag vi skulle kolla in i den här videon. Prenumerera gärna på kanalen och klicka på klockikonen så får du ett meddelande när vi laddat upp en ny video. Välkommen hit till Fågelsjö Gammelgård, eller bortom Åa ska vi säga, som är rätta gårdsnamnet på det här. Den här gården ligger i Orsa Finnmark. Kallas ju för Finnmark för att det var finnar som koloniserade det här området. Kom ju någonstans mellan 15-20 000 människor från Finland och hit till Mellansverige under 1500- och 1600-talet. Folket som kom hit, de var smeder och plockade upp sjömalm, myrmalm, framställde järn och tillverkade bössor här på gården. Det går att följa de här första finnarna som koloniserar här i 7 generationer, direkt ner i stigande led till de sista som bor i boningshuset som vi ska gå in i. De ägarna hade inga barn, så de beslöt sig för att testamentera den här gården till dåvarande Los kommun. Och man gör det för att 1910 har det här paret gjort något ganska märkligt. Då sägs det att man har fått ett vykort från utvandrade släktingar i Amerika. Och på det här vykortet var det en bild på så fint hus. Så man beslöt sig för att bygga ett likadant hus som det är på vykortet. Man bygger nytt hus, köper nya möbler, matte, gardiner, husgeråd, allting nytt. Julhelgen 1910 står nya huset klart och i och med det låser man dörren om det gamla boningshuset och lämnar varenda penal kvar där inne. Och så vandrar man över gårdsplan och flyttar in i det nybyggda huset som kommer att kallas för Amerikahuset. Dörren ska gå in igenom här, den satte man in till ett storbröllop här på gården 1821. Det var det äldste son i huset som skulle gifta sig på midsommar. Folket här på gården hade det mycket bra ställt. Och det här var lite viktigt att tala om det, så då fick det bli en speciell dörr som man satte in till bröllopet. Och här är den dekorerad med lite födelsedata på föräldrar och brudpar. Bröllopet här det höll väl på åtminstone i 3 dygn. Det kunde hålla på upp till 7 dygn, men där hade prästen sagt ifrån att längre fick man inte hålla på kalasa. Här på väggen bakom mig hänger en av anledningarna till att man var rik här på gården. Man kunde tillverka bössor här. Och det gjorde man under 1700-talet och en bra bit in på 1800-talet tills de här patronladdade Remington-bössorna började komma och konkurrera ut de här mynningsladdarna man gjorde här. Fågelsjöbössorna här, de var välkända för kvalitet och träffsäkerhet. Första delen av det här huset är byggt 1819. Sen är det ombyggt, tillbyggt, modifierat i flera omgångar och i den del vi står nu så har man ställt i ordning i mitten på 1860-talet. Till skillnad mot salarna som finns i huset här så har man nu slutat med att kladda med färg på väggarna och måla. Nu ska det vara tapeter, dyra tapeter. Och en gång per år kom prästen hit till byn.
Då ställde man i ordning den här kammaren en gång för att prästen skulle komma en gång per år. Och här skaffar man dyra tapeter. En rulle av de här tapeterna kostade lika mycket då som att köpa ett får. Det var den prisnivån på de här. Kan man väl tycka då, kanske har lagt så mycket pengar på tapeter att man har väl kunnat vara lite mer noga med mönsterpassningen här. Och inte nog med det, de sitter ju upp och ner. Men de var blå, de var dyr och så fick man visa folk att sådana här moderniteter, det hade man råd med på den här gården. Festsalen i huset. Och det är det här som är en av anledningarna till att vi faktiskt befinner oss i ett världsarv just nu. Det här är en av 7 gårdar som ska representera flera hundra sådana här hälsingegårdar där man har varit självägande bönder som med blod, svett och tårar har skaffat sig rikedom. Och så lägger man sina egna pengar på att dekorera rum, salar, ibland har man byggt hela hus bara för fest och kalas. Bröllop och begravning var ungefär jämbördiga kalas. Så då kunde man använda de här salarna kanske bara en eller två gånger per generation. Sen fick det stå bara som skryt eller kalla det vad ni vill. Här i den här salen, här har man tagit hit en riktig fräsare och målat motiven på väggarna här. Man har tagit hit Beck Anders Hansson från Rättvik, har varit här 1856 och målat. Och tydligen så nöjd med resultatet att han signerat väggmåleri, och det är ganska ovanligt. Kommer till mathäbret. Och dörren här in till mathäbret, det är liksom mästerverket av en mycket berömd person här på gården, Jonas Olsson. Det är han som har gjort den här gården där den är. En mycket duktig konstruktör och smed och smart affärsman och betrodd här på trakterna. Och som bevis på att han var en duktig smed så har han gjort en dörr för att komma in här som det går åt 4 olika nycklar som styr 7 olika låsmekanismer som ska tas i rätt ordning för att kunna öppna den här dörren. Så vi ska göra ett försök om vi kommer in. Det börjar med ett enkelt polhemslås. När man har fått bort det kan man pilla loss en spärr för fjärde låset. Sen blir det en fyrkantig nyckel, ska in i ett runt hål här uppe. Då får man trycka med tummen här. Och då kommer loss en till spärr. Så låg och byta nyckel igen. Då kommer loss en sprint där.
Sen blir den här stora nyckeln. Och den är gjord av en misslyckad busspipa. Kunde man återvända och göra en nyckel av. Den kan man stoppa in tills det tar stopp. Så får man vrida ett kvarts varv moturs. Då går den in en bit till. Kan man börja vrida medurs. Då har det kommit loss en låshake där. Då kan man loss en hake där. Och när de är borta. Då kan man lyfta av den där. Tvärslå. Då kan man lyfta av den här. Upp. Och då ska du gå och få upp den. Det här är allerhanden, det är utgångsmaterialet för att tillverka de här berömda Fågelsjöbössorna. Det är sjömalm uppplockat från botten på Fågelsjön. Där man hittar mycket sånt här. Där byggde man en blästerugn på plats för att förädla det här järnet och vidare. Förhoppningsvis fick man ut något kilo järn för varje bränning man gjorde i blästerugnen. Och hem med järnklumpen man hade fått, hem hit till smedjan. Och här börjar man en mycket omständig bearbetningsprocess för att få till en busspipa och lås eller avfyrningsmekanism. Man skulle banka ur orenheter och slagg ur järnet. Man skulle forma det till ett platt järn. Det här skulle sänksmidas så det blev U-format. Och det skulle hamras vidare runt ett don så det blev ett järnrör i princip. Och när man hade fått sig ett järnrör då fick man fortsätta bearbetningen i borrbänken som finns här borta. Det var en klurig mekanism, en halvautomatisk borrmaskin som man kunde borra genom piporna och fila och brotcha tills man hade önskad kaliber och en metallblank yta. Men en slätborrad pipa, det dög inte. Det ska vara en räfflad pipa. Alltså det ska vara ett spiralmönster inuti pipan så kulan kommer i rotation när den går genom pipan. Och det finns även en apparat för att tillverka det. Det är en raffelbänk som finns här nere. Också handvevad. Man drog rafflarna när det var kallt. Man fick dra en verktyg som kallas för raffelsax. Så man fick dra igenom pipan hundratals med gånger. Innan man hade åstadkommit sex rafflar i det här. För att förstå de här otroliga kunskaperna man hade, de här finnarna som tillverkade bussar här, så är de här låsen och avfyrningsmekanismen ett bra exempel på det. De här innehåller detaljer av gjuten mässing. Man kunde gjuta mässing i sandformar här. Man gjöt knappar, spännen, saxar i mässing. Bakstycket på det låset är vanligt järn. Och här är en detalj av härdat järn, alltså stål. Och här finns det en detalj av fjäderstål. Och tillverka fjäderstål i den här miljön, det ska väl egentligen inte gå. Men det fixar man. Otroliga kunskaper man hade.